Hur gör du för att slappna av? Jag slappnar av genom att ta en lång dusch och krypa in i jättebekväma kläder och läsa en bra bok. Min fråga till en annan kandidat är, vad tycker du att godhet är? Godhet för mig betyder att man bryr sig om sina medmänniskor och att man är redo att offra vissa saker i sitt liv för att andra ska få det bättre. Vad betyder Lucia för dig när du var liten? När jag var riktigt liten så vi hade alltid Lussa hemma med min lilla syster och ändå så visste man att Lucia ofta var nog en blondin i alla skolor och så här platinablond, men att det som en flicka som hämtar värme och ljus. Ändå. Och så var jag själv Lucia i Norsen på 20 och fick liksom uppleva det själv. Vad är ditt bästa barndomsminne? Jag har inte något speciellt barndomsminne som jag kommer ihåg extra bra, någon speciell händelse. Men man kan säga att mina bästa barndomsminnen har att göra med det som vi har gjort tillsammans med familjen. Vad är ditt bästa musikminne? Mitt bästa musikminne är då jag var Åbos Lucia. Vi var 5 stycken flickor som fick gå runt omkring i olika åldringshem och daghem och sjunga i kyrkor och uppträda i domkyrkan i Åbo. Om inte vi skulle ha varit vi 5 just tillsammans som kände varandra redan från tidigare så skulle det kanske inte ha varit lika fint, men att det var roligt att få uppträda med sina vänner och göra andra människor glada. Det var mitt bästa minne. Vad brukar du göra då du vill slappna av och har haft en jättestressig dag? Jag brukar, för att slappna av efter en stressig dag brukar jag när jag har kommit hem byta om till sköna kläder och lägga mig på sängen och läsa en tidning eller en bok eller umgås med mina småsyskon som alltid får en att glömma allting annat för de är jätteintensiva och söta. Jag skulle vilja veta vad du först tänker på när du träffar en ny människa och vad du fäster uppmärksamhet vid. Det första jag lägger uppmärksamheten till när jag träffar en ny människa är att hur den roll den tar i gruppen, att hur den personligheten den har. Just när man börjar studera på ett nytt ställe till exempel så kommer man ju in i en ny klass och då börjar man fundera att vilken uppgift har den här människan och vilken uppgift har den här människan. Ofta så tänker man ju att jag fäster blicken vid hans bruna ögon, men det är bara ytligt. Man ska också tänka på personligheten. Om du skulle få vara någon annan människa för en dag, vem skulle du vara? Jag skulle inte vilja vara någon annan, inte ens för en dag. Jag har upplevt vad jag har upplevt och vuxit in till att bli vem jag är. Och det är helt omöjligt för mig att tänka att jag då skulle bli någon annan plötsligt. Inte ens för en dag. Vilken är din favoritjulsång? Min favoritjulsång är nog Gläns över sjö och strand. Den är jättevacker och har fin text och väldigt melodisk och sådär. Vad tycker du att en Lucia representerar? Lucia representerar värme, glädje, ljus och medmänsklighet.